Det är alltid så. Bananas. Bananas. Ja. Pengar, ja. Runt öronen, va? Det kommer en till. Oj. Tänk ni var rädd. Det smäller, eller? Okej. Vet du inte. Se vad jag menar när du ser de här jättestora när de kommer upp. Jävlar. Mm. De hade klarat det.
Kaboom. Inte göra någonting mitt uppe i skogen. Konkurrenter, TV4. Jo, det var inte GP-släkt, det var den stora. Wee. Holm ska vi ha.